Även söta barn blir förr eller senare sjuka och då måste någon förälder rycka in och stanna hemma från jobbet. I den genomsnittliga Skånefamiljen så är det mamman som stannar hemma 67% av alla sjukdagarna, medan pappans uttagna dagar utgör 33%, alltså var tredje gång. Och den här snedfördelningen har varit konstant i flera år. Jag trodde det nästan var mer, att det var större skillnad än vad det faktiskt är. Att det inte har blivit mer män på 5 år att stå stilla är lite konstigt tycker jag. Jag trodde det skulle bli mer och mer män. Är det här någonting som du tycker är viktigt att det delas lika eller? Ja, det borde det vara. Det tycker jag. Det känns modernt att det ska vara lika och det finns ingen anledning att det inte ska vara det.